Smedjebackens kommun har en stark ekonomi. I budgeten för 2020 så har vi räknat med ett plusresultat på 20 miljoner. Och det är i nivå vad vi har haft de senaste 5 åren. Det gör att vårt egna kapital har växt varje år och vi tillsammans i kommunen har blivit lite rikare. Det möjliggör fortsatta satsningar och fortsatt utveckling för vår kommun. Totalt omfattar budgeten drygt 600 miljoner kronor och över 80% av det går till skola, vård och omsorg. De övriga delarna går till exempel till räddningstjänst eller gatunderhåll. I budgeten nu för 2020 och planen som vi har tagit för 2021 och 2022 så har vi stärkt upp alla verksamheternas ekonomi med totalt 10 miljoner per år. Och utöver det så har vi gjort särskilda satsningar på ett nytt LSS-serviceboende som kommer starta under nästa år. En ny förskola med ytterligare 2 avdelningar utöver det vi har idag som kommer starta under 2021. Och utöver det så har vi även lagt extra 4-5 miljoner per år på underhåll, framförallt på våra gator och vägar. Det här är en budget med fortsatt fokus på utveckling för vår kommun. Och för att vi ska lyckas med det så är det viktigt att vi har en ekonomi i balans, att vår fantastiska personal får göra det jobb som de gör och framförallt att vi har engagerade kommunmedborgare som är med och bidrar till en bättre kommun för alla.